nu lagar vi julmat. Aj. Jävlar vad du laggar för mig. Det släpper tills du gifter då. Jaha, jag får inte följa med. Nej, vad trodde du att du skulle? Oh, det är öppet åt båda hållen här. Fan vad coolt. Oj, jävlar. Ah! Okej. Okay. Jag blev knocked off det jävla taket jag inte kunde ta. Hur svårt är det att döda en Engie? Och en spy som fick 20 aj. Sekunder recon. Jag var snarare. Jävlar vad det laggar då, jag fick inte ens charge in i den där solen, jag bara stannade. Ajajajaj. Man kan prova att köra heavy nu. Aha, du ska se vem som får random creeps vad din jävel. Okej, nu var det inte roligt längre. Vad fan är inte det så här jävla bana då, den är fin. Two medics, let's fucking go man. Man ger julklappar till de här renarna som är typ robot-pyros. Aj! Oj! Du håller... Jag har legit 10 gånger så hör ping som det. Men du får väl... Åh, jävlar! Aj! Det gick inte. Men hur mycket HP har han? Fan vad det ska lagga då! Jag blir förvånad över att en hemlig har mycket HP. Alltså kan någon av snipersen göra sitt jobb kanske och döda fan snart? Nej. Det är skjut och svårt att... Det är skjut och svårt att... Ja, det går bra att prata. Det är svårt att skjuta spelets långsammaste glapp. Man kan ge dem till den direkt då, när den bara flyger runt och grejer. Jag har aldrig ens sett den där. Finns han på riktigt eller är det som tomten? Jag har aldrig ens sett den där. Och där var mini-centrymanen. Åh, det ritar skiten. Åh, jag vill ge paket, jag vill ge paket. Jag har bara ett paket. Men helvete, bara laggar då. Yay! Hell yeah! Men om de ska köra snus så ska jag också köra snus. Brukar låta så va? Hej du scout, tror inte att du kan döda mig inte. Oh. Grabbarna. Fan, jag vill airblasta zonen för att man kan överleva. Här, ta mina paket. Vem får paketen då? Jag menar, Tom. Vadå, så då, man ger sina paket tillbaks till tomten eller vadå? Nej, jag fick bara skit i jul, jag lämnade tillbaks det. Eller så är det typ att tomten har typ tappat paketen också, jag vet. Ja, så kanske det. Jag har 2 strumpor i mitt inventory just nu. Mhm. Ajajajajaj. Spa! Nej, jag skojar bara, det var inte spa. Men du trodde. Du trodde. Aj! Oj. Sandwich, heavy jävel! Och nu dör han. Åh, karma is a bitch. Jag får väl göra som resten av mitt lag. Du vill säga våran Andy, han har ju fan 200 ping. Jag får göra som honom. Gå Andy, det behöver jag inte sitta. Kanske så han tänker. Jaha, jag lämnar paket. Till skillnad från Postnord. Det var en jävla... Spine och han som zappade min dispenser. Ja, jag såg det. Jag såg det live. Den där snusgubben. Var är du ens någonstans? Jag har inte sett dig på skit länge. Nej, för jag dör hela tiden för det laggar så jävla mycket. Ursäkter. Du fan, han kastade en rate mitt i nyllet på mig och den träffade mig inte. Ta lite OP. Scouten springer runt med 42. Åh jävlar, kan han inte lämna in den? Ja. Han hann inte, han var för långsam. Ironiskt. Ja, eller hur? Men min ping så jävla hög. Jävlar vad det laggar. Fan vad det laggar. Varför har jag 100 ping? Jävlar vad det laggar då. Helvete vad det laggar. Jag kan ju inte spela. Varför har jag så jävla hög ping? Varför har jag så jävla hög ping? Fan vad det ska lagga då. Det laggar så jävla mycket.
mycket. Hur laggar det? Sluta ladda ner på hela jävla tiden, mamma. Fan vad det ska vara laggigt då. Det laggar fortfarande. Nej, för att jag har så jävla hög ping. Helvete vad det ska lagga då. Alltså jag kan ju inte göra någonting. Laggar så jävla röd. 150 ping. Och jag såg det 5 sekunder efter. För att jag har så jävla hög ping. Fan vad det laggar då. Dör hela tiden för att det laggar så jävla mycket. Nu blir det perfekt när vi ska heala våra 4 snipers. Fy fan. Men varför okej, nu kör vi med 5 snipers. Alltså vad fan är det här? Det finns en demo här borta. Två ska. Vad tror du demon använder? Jo, sticky jumper. Men hur fan tror de att det här ska gå? Jo, det går så här. För att jag chargear dig, kom hit. Ska du chargea mig? Ja. Can you see my head? Can you see my head right here? Vart är han? Ja, men nu tror ni att något ska hända med det här. Vadå, sitter han blockar han kartan? Ja, han sitter, de kan inte kappa. Alltså, det är alltid såna här bunkar typ på release day. Ja, hej då. Hallå. Och jävlar, han har fastnat där uppe. Nice, nice map, man. Okej, det skulle man inte. Det här känns som en map som inte borde vara official. Det känns lite väl mycket community-made. Lite väl så ett knasigt, typ. Jag har gjort om till paket eller något kanske. Men spy! Spy! En till spy. Många... Fortfarande 5 snipers! Ja. Ja, det var inte så jävla cool, va? Det var inte så jävla tuff. Fan, vad OP! Alltså Uber sa ju så jävla broken. Bästa straten, aj. Ja. Jag kan gå någonting annat om du vill. Typ sniper. Ja, vi skulle ju nog behöva en till. Fast nu har vi bara 3 då. Ta dem! Jag har Uber. Poppa! Fast jag har inte... Fy fan! Ska jag köra stopp? Spy! Inte länge till. Ja men, jag vill ha smitare. No. Fy fan! En jävla scout typ petar på kartan. Okej! Okay. Hallå. Oh jävlar, där var en heavy. Oj. Men jag har Uber så. Och han är död ändå. Nej, jag skulle träffa. Hur? Nej. Du säger det. Jag dödade deras medic med crit. Men jävla Engie. Men hur mycket HP har han? Nej, jag tror de kunde gå runt. Va, kan de inte ens gå runt? Har de bara en väg ut? Det är ju för fan bullshit. Och vi har 6 minuter på oss. Alltså. Och de har ingen annan utgång ifrån deras jävla stan. De måste ha dött någon gång, va? Alltså, vad fan. Jag typ dominatar hela deras lag, Mario. Och så får man random creep. Alltså, vad är det jävla bullshit? Hoppade Uber! Jag tycker fan synd om deras lag. De förtjänar bättre än det här. Medic Uber me! Oh, jävlar! Ja, den Ubern var ju värd.
Ja, han fick en kåk. Vad fan, den där Ubern, varför sa han att jag skulle Ubera honom för? Han gjorde ju inte ett skit. 26 killstreak. Ja, för vi behöver ju fler snipers. Ja, nu kör vi sniper. Det står en sniper på kornen. Förstör centrum då. Som sniper eller? Ja, jag inte gjort. Sniper bästa centrum förstöra klassen. Ja, vem fan alla, vem fan ska annars förstöra centrum? En demo eller en soldier kanske är lite bäst spy. Nej. Nej, soldier, nej. Sniper. Jävlar vad vi mobbar om nu. Alltså vad är det här? Thanks medic. You're welcome. Ja, jag blir alltid så glad. Alltså varje gång man får komplimang, man blir så jävla glad. Det värmer ja, mitt hjärta. Ja, det är så kul och så folk så trevliga också. Det får inte torrt som är toxic utan folk så snälla. 7 snipers. Och på något sätt så vinner vi. Hallå. Och jävlar, det här är nya meta. 7 snipers. Jävlar, vad gör du? Nej, hey, där var nog ett par. They're not here. They extinct. Hela deras lag är vid liv, men de är inte här. De bara gett upp. We went on an adventure. De lämnade mappen. Fan, jag börjar bli youtuber på riktigt. Så jag bara, fan, jag skulle spela till, fan, jag skulle filma. Content, I'm going down, hey. Soldier! Hur? Jag var inte ens nära. Please target the market guarding soldier. He's very dangerous. Please target him. Nu har vi förklarat krig här. Oh damn. Hur? Hur har inte jag fått random crit på dig än? Kill him! Okay, Matt, I'm gonna go ahead. Ditt arsle! Hur då? Jag har en perfekt idé. There's a demo knight behind us. Ursäkta, hoppar inte du nyss Uber typ? Har du hört talas om en liten grej som kallas för Uber så? 50%. Found him. Good job, man. Inte längre. Jo. Nej, för du... Men vad fan var det där som var en jävla vägg i vägen? Men ni fuskar ju. Det här förvandlades till ett jävla, vad heter det, comp-game. Men typ, okej. Okay. Ja, men det gick ju jättebra.